Träd Escanthia nanok som behöver göras lite fylligare, lite. Så här blir bladen när man vattnar på bladen. Men den här gillar verkligen att få vattnet underifrån. Att man inte vattnar här i, utan att man vattnar på fatet. Den här kommer jag att ge lite mera av jordblandningen som innehåller perlit, det vita perlit och orkidékompost. Det är orkidébark, men det heter orkidékompost och vanlig matjord. Jag kommer att klippa ner den här också och för att göra den mer tät, för det är alltid roligare att ha en växt som är mera tät, fyllig liksom, och inte blir så här lång och rangrig. Så nu fyller jag på lite jord här då. Och de här är ju så tacksamma, så jag tänkte faktiskt klippa av här. Ni ser där ovanför ett blad. Och man ska egentligen ta bort det här nere, men jag vet att det kommer rötter där, så jag kommer att sätta ner den här bara i jorden. Så. Den här heter Nanok och den är jättefin för den blir cerise, rosa, lila under bladen. Så klipper jag av sådär bara ovanför ett blad och jag gör likadant med den här. Den här, för jag fortsätter, sticker ner. Det är bra att ha en pinne och göra ett hål före så att man inte täpper till de här porerna här, utan det är bra att de får liksom syre och luft, och så klipper jag där. Och här till exempel, det här toppskottet, de är ju väldigt tacksam. Tar man nu bort ett blad här, då kommer det ju rötter härifrån. Men den är så lätt förökad, så det kommer också rötter. Jag tror jag klipper av lite längs så att den kommer ända ner. Så. Det kommer rötter från den här noden här, men det kommer också rötter här uppifrån, så att den är väldigt tacksam, den här. Så. Och jag klipper faktiskt här också. Ser ni, ovanför ett blad. Och jag, visst, man kan ta bort den. Jag är inte rädd för att sätta ner den bara så här. För jag vet att det kommer att växa. Jag måste titta om kameran stannar, så det är därför jag tittar så mycket inne i kameran hela tiden. Men det är så här att den här Nanok, den är väldigt, väldigt tacksam. Och den är ju så fin med sitt lila under. Får den stå i sol så blir den mer lila under. Den här vill inte vattnas ovanifrån, för då får den de här krispiga bladen så här. Och egentligen tror jag den här skulle trivas i en självvattnande kruka. Jag har ju planterat om mina i det. De här är ju inte mina. Jag har fått låna rekvisita. Jag fyller på också lite av den här jordblandningen som jag har. Ser ni bra? Alltså jag är så nöjd med den här jordblandningen. Jag blandar lika många delar av alla tre. Blomjord, bark, perlit, det är det här vita då. Så. Och jag tycker den har funkat väldigt bra för mig, för mina växter. Så. Fixar jag lite så här. Ta bort lite blad bara. Den här är ju så tacksam alltså. Den här är ju så fin så jag får ju nästan. Jag blir ju. Den är så fin.
Och står den här i ett fönster och får lite ljus och lite sol på sig, då utvecklar den mera lila under. Den är väldigt, väldigt tacksam den här. Men man måste vattna underifrån. För gör man inte det, då utvecklar den såna här krispiga blad och den vill liksom bli ful och dö. Men det är bara att göra så här. Stick ner i samma kruka. Man behöver inte krångla något mer. Vattna underifrån. Nu är den här väldigt tunn så den ska inte stå i fönster för då kan solen bränna igenom den här. Men ha den i nyckelkruka så. Och nu blir det ju vinter och nu handlar det ju om att få växten att överleva. Så det är ju det blir spännande att se. Bara att få dem till att överleva. Klara vintern. Och då är det ju växtbelysning och gärna luftfuktare. Så det var den här jättefina nanoken. Ja, zebrablad. Det är samma släkt, det är inte zebrablad det här. Det är en tradiscantia. Så tacksam växt. Alltså den här är värd att hitta en sån, köp den. Den är värd att, det här är inte den krukan jag kan hålla för den. Den är så fin alltså. Alltså, och sen en plastpåse över då för att hålla fukten några dagar bara, det räcker. Så jättefin växt. På återseende. På återseende.